Vi kallar till hiss nummer 3 i 200 meter medley för herrar. Bana nummer 2 från Tävisim, Erik Risland. Bana nummer 3 från Uppsala, Ludvig Gelands. Bana nummer 4 från Malmö, Max Svedmark. Bana nummer 5 från Uppsala, Mikael Söderberg. Och bana nummer 6, SK-Neptun, Oliver Albinsson. Det andra seniorhitet och avslutande hitet också för seniorerna till kvällens final. Och här har vi då på banan nummer 4, Skoligiganten på 200 meter medley. Den svenska herrsimning senaste året. Han vann i fjol och han lovade då att pensionera sig. Men tydligen svårt att hålla sig från bassängen. Här är då Simon i en ledning före Dante Volmer. Och så är det Sverigeland då på en tredje plats. Sjödin i ledningen in på Nullrasimmet och också ser ut att dryga ut avståndet på Nullrasimmet. Sjödin i tät för Helsingborgs Dante Volmer. Nästa två herrar har då att lossa ifrån det övriga fältet när vi då kommer upp mot målvagnen. Simon, i en betryggande ledning kommer ju då att gå upp mot en klar hitseger. Stannar vi in här på 2.02 och 22. Tvåa för Helsingborgs Dante Volmer 2.04.03 och på tredje platsen då Poseidons Nils Wergeland.